Det är sådana fina gräs här där vi står nu. Det är sådana fina gräs här över. Över Ånären. Faktiskt för det är riktigt fina gräs. Jag tänker att du får tugg här när som helst, det är därför jag filmar. Det är långt det är helt ärligt. Om det är gädda eller om abborre det är... Hvad skal der ske? Hvem er det, der vinder, når alt er forbi? Hvem er det, der griner, når kisten den er lukket? Og vi ligger helt ensom i graven. Hvad skal vi da blive? Tæller vi os timer, når vi går i hi? Svømmer vi i stimer, når stikket det er trukket? Vender vi tilbage til start? Her er der et svar. Er der en mening, ja, hvor kommer vi fra? Bliver en forstening af alt, hvad vi har? Eller går det bare videre i arven? Hvad skal der ske? Hvem er det, der vinder, når alt er forbi? Hvem er det, der griner, når kisten den er lukket? Og vi ligger helt ensom i graven. Tapper mand har tabt forstand, leder efter land, men svømmer rundt i ring. Med tabte tunge hjerter, hiver efter luft og et hjerte, der snart ikke mere kan klare. Drømmer bort, en teleport. Med drømme får vi kræfter til at klare noget stort. Men med landekort og grænser er det umuligt at blive fri, selv med superheltekræfter. Ja, er der nogen, der griber, når vi falder? Ja, er der nogen, der hører, når vi kalder? Er der nogen, der strækker frem en hånd og giver tro på et liv, når alt håbet det frister? Grådig mand har tabt forstand, gemmer sig i løgnen for at holde stand. Pæne narcissister laver vores værdier ud af krog, for det er magten, der frister. Hvad skal der ske? Hvem er det, der vinder, når alt er forbi? Hvem er det, der griner, når kisten den er lukket? Og vi ligger helt ensom i graven. Hvad skal vi da blive? Tæller vi os timer, når vi går i bil? Svømmer vi i stimer, når stikket det er trukket? Ja, vender vi tilbage til start? Her er der et svar. Er der en mening, ja, hvor kommer vi fra? Bliver en forstening af alt, hvad vi har? Eller går det bare videre i arven? Hvad skal der ske? Hvem er det, der vinder, når alt er forbi? Hvem er det, der griner, når kisten den er lukket? Og vi ligger helt ensom i graven.
kisten den er lukket, og vi ligger helt ensom i grav. Du, hvad skal vi da blive? Tæller vi os timer, når vi går i? Svømmer vi i stimen, og stikket det er trukket? Ja, vender vi tilbage til start? Du, hey, er der et svar? Er der en mening, ja, hvor kommer vi fra? Bliver en forstening af alt, hvad vi har? Eller går det bare videre i arven? Du, hvad skal der ske? Hvem er det, der vinder, når alt er forbi? Hvem er det, der griner, når kisten den er lukket, og vi ligger helt ensom i graven? Går runt och känner mig som 1000 spänn. På moln det känns som jag kan se över höghusen. Har som vibb, det knappt så luren känns. Så när hon ringer hör jag ba. Struken skjorta och en favoritlåt. Livet på film och ljudet ur en grammofon. Ringer för sent, för mycket alkohol. Så när jag ringer hör hon ba. Vad gör han utanför mitt fönster? Klockan 1:15. Jag börjar tröttna på vårt mönster. Han kommer när jag går. Det är för sent, han får stå kvar. Finns bara ett exemplar. Och det är jag, ja det är jag. Så ser vi sväva för jag går runt och känner mig som 1000 spänn. Fan har du gjort? Var har du varit? Vad har du tagit? Svara nu snabbt. Läs mina mess, inte svara godnatt. Och din jacka den luktar inte bara tobak. Har du gått på fotboll igen och firat förlusten? Slirat och sänkt 10 bira för törsten. Jag undrar vad vill du med livet? Du yrar i mässan, du blir aldrig vuxen, okej. Låt mig förklara, den här stan har tagit mig. Så du har helt rätt i vad du säger. Jag bryr mig inte om att försvara mig. Jag ringer min grabb nu, han är vaken. För hans dygnsrytm, den är bakvänd. Han plockade upp, det enda jag hörde var Vad gör han utanför mitt fönster? Klockan 1:15. Jag börjar tröttna på vårt mönster. Han kommer när jag går. Det är för sent, han får stå kvar. Finns bara ett exemplar. Och det är jag, ja det är jag. Så ser vi sväva för jag går runt och känner mig som 1000 spänn igen. Men när jag går hem, släck mina lampor, låst i mitt hjärta. Står du där igen? Då är vi där igen. När jag svarar vill du klicka. När du saknar blir jag bortskämd. Och jag hatar att du får mig att undra. Vad gör jag utanför hans fönster? Klockan 1:15. Jag Är man här ute då vill jag gärna. Tack. Titta. See how we plan for second eyes and tears to pave the way. I fought the fever as I knew. My hair returned to gray. Study your face and fade the frame. Too close for comfort now. We can recall the harmony that lingered but turned sour. Feels like heaven. Feels like heaven. You want
Gött! 1,4 kilo ungefär. Underbart. Det är Änghulta. Det är en klassisk 007. Änghulta sjö. Varje... Oj! Ser dig för? Ja, förresten. Ja, kör bara. Kör vi.